Ja, här då har vi laddat på en sexa versitip på detta sprut. Och när jag kastade med två händer, det var riktigt trevligt. Lätt och fint. Det var som Bert-Arne sa här. Det var riktig regnbågslina. Ja, då bär sprut ifrån 6, 6, 7, 7 hela vägen. Bara på vilket humör man är på. Men för mig kändes det riktigt lätt och fint. Hur känns det för arbetaren där? Kanon. Kanon igen, ja. Känns inget i handlederna. Nej. Ja, det var riktigt skoj det här. Kasta in sig på det. Ja, ja, precis. Precis. Jättetrevligt, vet du. Kanonfint. Ja, det är ett underbart spår faktiskt. För de pengarna. Välbyggt och alltihopa. Ha? Ja. Ja, det var inte dömt det. Ja, det kommer lite tråkig vind nu så att det kändes fint.